Jeg vil si at jeg veldig fornøyd med at han Petter kom innom og kjøpte seg sin første VX I dag. Ja, ok. I put on the tacky, cold coven and tatty. I bet I'm vacuum, I'll get my pochette, hat the sack on blacky, I'm not scared of vacky, I'm smacked with the helvete, I'm with my checkula. Some wild up for volume, stop the letter song, I'm with the battery song. Corny cover, but with me like a drone, I swear him up. You can throw me, but thank you at the show. Lys var jätteroligt. Ja, så deck och dance. Snock om klick och fans. Som är om till en död person, du har mest av essens. Naken bak I bens, stirr ut I evighet. Och vänta på din nästa kuken som ska få den spänd på bänsen. I gotta make you a star. Snick och kick, producent av en sån weapon utav det blå. Gör din session alive på turen. På tobet klart om turen. Nu är det här en singel som right to bitch. Det är en tub. Och med tub av de ena pissar nu. Let go baby, all men som basic girls. Någon är sulten, dem tar dig acid tur dem. Blast I lura för att få spammen tuna. Ge mening och stött I game. Jag vill köra flesh, ska gå fame. Jag vet vad du ska veta. Duschan, duschan. Det finns alternativ och tell I duschan. Din hooligan som vill rise. Jag får du dem advice. Som en hamburger utan fries. Some survival with shit. Will you ride in it?